Här har vi Elinor, vår landströmskabel som är överflätad med polyester. Och det som är så bra är att den inte lämnar några märken på däck. Och den trassas inte som en vanlig landströmskabel av gummi. Och här har vi tre olika varianter. Vi har en CEE-kontakt, vi har en Furium-kontakt och en Ratio-kontakt. Och som ni ser så finns det i mängder olika färger. Och då kan du matcha dina fendrar och förtöjningslinor så att det ser snyggt ut på båten. Ja, Elinor!